Och du är fågel med två stjärnor och krans. Ja. Så, och typ det... den äckligaste pipen jag någonsin har sett. Benne, du får fan byta färg, för jag har alltid varit... Jag har alltid varit lila. Nej, Benne är lila. Ja, jag är lila. Jag är fan lila. Nej, Benne är lila. Don't tell them, please. I am, jag har alltid varit fucking purple. Vem alltså... av oss är det som har en jävla double cup lean fucking tatuering? Den är inte ifärgad, eller hur? Dum jävel. Jag kan gå och hämta en torspanna. Ska jag gå och fixa en sån på mig själv nu, eller? Fuck it, jag är grön. Jag har nog rökt mest weed här. Nej, jag är grön. Men fan! Du får vara gul, för gult är fult och du är ful ibland. Då är jag blå, för jag är fan young. Jag har fan young lean, jag är fan sad. Nej, men det är Gustav. Gustav är blå. Det är nej, faktiskt Gustav. Sant. Vet du vad jag är? Ja, men, nej. Han är på side strand, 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 side, strand, hejta, han tar på bomben, han straffar, strand, skjut han! Nice. Du är bäst dålig käften, Benne. Gång B. Damn, det är play. Åh, det här kommer gå så jävligt åt helvete. Nej, nästan. Jag litar på dig, fan. Gör inte det. Du kommer bli så jävla besviken. Skrik dit, Anton, så får Anton spela åt det. Strand! Va? Varför sa du inte det? Jag sa det tre gånger! Någon är rätt glatt! No shit. Strandåkan, säg din pistol om du kollar där. Strandåkan, hör om du springer så där. Strand, du dör om du skjuter på så där. Minus 95. Och så är jag så jävla pissnödig. Det gör så att du presterar bättre. Lång. Strand, om vi får lång. Lång, lång. Gå kort, gå kort. Fuck? Gå kort, Strand. Nej, gå kort. Oh, Strand! Nej, du är för sent, du måste gå där! Nej! Fortsätt! Nej, sant! Nej, men vi dyker kvar! Nej! En åt höger. Du har P90, du borde gå lite längre fram. Håll dig mot väggen bara till höger, så kan de inte se dig. Strand! Strand! Ah, nice. En till bakom dig, bakom dig, bakom dig! Strandade, du är på korten. Håll på käften. Billy Mac! Men Strand, du är på kort, sa jag ju. Strand! Ja, jag bryr mig inte. Håll på en jävla stund. Snipp. Billy Mac, de är din röd! Lägg ett